Din bil har justerbara rails som kan placeras på längden eller på tvären så att de passar alla dina transportbehov. Ta först fram den medföljande torksnyckeln ur handskfacket. Lossa och vik upp täcklocken och ställ dem i vertikalt läge. Använd verktyget för att lossa skruvarna. Lyft sedan upp railsen och placera dem i tvärgående läge. Placera railsen med den lutande sidan mot bilens front för bättre aerodynamik. Använd verktyget för att dra åt skruvarna och fäll ner täcklocken igen. Återupprepa proceduren för att lägga railsen i längsgående läge. Kom ihåg att railsen inte går att skifta om de ligger i längsgående läge. Om du inte använder railsen och de är monterade på tvären är det bättre att lägga den på längden för att förbättra bilens aerodynamik och därmed bränsleförbrukningen. Kom ihåg att aldrig åka in i en biltvätt med railsen i tvärgående läge.